Hoppla ha! Ibland brister det i kommunikationen och då är det ju väldigt bra att kunna göra en inspelning så att man snabbt kan korrigera det som inte har blivit riktigt som man tänkt sig. Nu såg jag nämligen precis att er kursledare A har skrivit i kursen att vi kommer att filma och lägga ut torsdagens workshop och det kommer vi inte alls att göra och jag ska snart berätta varför vi inte gör det. Men för att ni som inte har möjlighet att komma på torsdag ändå ska få veta vad vi pratar om så kommer här ett litet snabbreferat och för er som funderar på om det är lönt att gå på torsdag eller ej så kan ni ju se på det här och bestämma om ni vill komma och då hoppas jag att ni allihopa står ivrigt stampande vid datorsalen på torsdag. Dessutom blev det en extra bonus och det är att nu hamnar förmodligen den här inspelningen på Youtube och då är det fler som kan se den om de har lust. Och varför jag tycker det är bra, det ska jag också berätta om en liten stund. Men alltså, varför vill vi inte ha någon videokamera i workshoprummet på torsdag? Jo, det är för att vi tror inte att det är bra. Vi tror inte att en onlineföreläsning är att filma en föreläsningssal och lägga ut den på nätet. Vi tror att det finns så hemskt mycket mer man kan göra och vi tror att man kan befria sig från alla de tidsramar som annars styr oss av schematekniska skäl. Vi tror inte heller att en onlineföreläsning är något särskilt interaktivt, åtminstone inte i den form som vi kommer att jobba med på torsdag. Vi tror istället att när man gör en onlineföreläsning så kan man koncentrera sig på studenten. Det verkar väl att jag pratar precis till dig, även om jag har valt att inte slå på webbkameran. Jag använder ett direkt tilltal till dig och jag kommer att koncentrera det här så mycket jag kan och jag hoppas att jag har din fulla uppmärksamhet hela tiden. Online-föreläsningen kan också ge en massa andra möjligheter. Jag kan snabbt ta upp och svara på en fråga som jag vet är vanlig i kursen. Jag kan spela in någonting som jag tror att studenterna behöver repetera om och om igen och de kan se det precis så många gånger de vill. Eller jag kan göra en inspiration eller en problematisering av någonting i kursen. Men i alla fall, i online-föreläsningen så fokuserar jag på att jag talar till dig och du lyssnar på mig. Och så hoppas jag att du gör det också. Annars tittar jag kanske lite arg på dig. Eller hämtar jag en vampyr? Det vi kommer att göra i workshopen på torsdag är att vi kommer att prata om hur man själv kan göra onlineföreläsningar på ett väldigt enkelt sätt. Och att vi vill att ni ska känna till de här möjligheterna är just att man blir så mycket friare ifall man själv kan sätta sig och göra en inspelning precis när man vill. Vi kommer att visa på olika gratisverktyg som är tillgängliga i din dator utan några licenser eller programvaror precis i övrigt och som gör att du kan göra inspelningar direkt för de mottagare du har och den situation du befinner dig i. Dessutom är det, tycker jag, vansinnigt roligt att göra onlineföreläsningar och man blir rätt stolt när man har gjort en inspelning och tittar på den efteråt. Kanske inte allra första gången, men tredje eller fjärde eller sjuttioåttonde gången blir man rätt stolt. Eller när man hittar den ett halvår senare, då blir man glad och tänker Åh, vad bra jag gjorde den. För man behöver befria sig lite från Jante och man behöver liksom våga lägga ut sig själv och bjuda på sig till studenterna. Här på Högskolan Kristianstad så har ni också möjlighet att få hjälp. Tyvärr är det i ganska begränsad omfattning för vi är ganska underbemannade just nu, i alla fall i relation till hur behovet är. Och Det är förstås också en anledning till att vi jobbar med att så många som möjligt ska lära sig att det går faktiskt att göra saker på egen hand. Men om man tar hjälp så kan man oftast av oss får hjälp att få en bättre teknisk kvalitet, vilket kan vara bra om det är så att man gör en inspelning som man vill kunna använda om och om igen. Om man har möjlighet att diskutera med oss om hur utförandet ska vara. Dessutom håller vi på att bygga upp en halvofficiell kanal som jag ska visa mot slutet av den här lilla miniföreläsningen. Och kollegan Dan är dessutom oerhört duktig på bildspråk och kan hjälpa till att göra en form som binder samman flera föreläsningar så att det blir ett snyggt paket av det. På LRC har vi tillgång till en inspelningsstudio där det alltid finns kamera, bra belysning och det är ett hyfsat bra ljud. Studion är inte ljudisolerad utan ibland när det är mycket studenter som grupparbetar utanför så får man en del bakgrundsål. Men det får man se som en bonus snarare än som ett problem för det gör ju att det blir lite mer levande. I studion går det också att byta bakgrund och här står Dan framför min favoritbakgrund, den gröna, som sedan i premiär går att byta ut mot vilken bakgrund man än skulle vilja. Och sen finns det då också ett redigeringsrum där man kan redigera sin inspelning. Och där är vår tanke att du redigerar själv men du får hjälp av oss att komma igång. Och det är inte alls så komplicerat som man skulle kunna tänka sig. Och vill du se en riktigt fräck film som vi har gjort i studion så titta på våran Connect Trailer. Den här inspelningen kommer säkert att hamna på Youtube sa jag i början. Och varför sa jag så? Jo, för jag tror att det är en väldigt bra idé att dela med sig av sitt material. Jag tror inte att ett enda dugg på att man ska stänga in det och göra det otillgängligt för folk. Jag tror att det är en jättebra marknadsföring av oss, av Högskolan Kristianstad och av våra kurser ifall det finns mycket exempel från våra kurser på Youtube och på andra ställen på nätet. Och jag vet också av helt egen erfarenhet att ju mer man delar med sig av desto mer får man tillbaka. Det finns många andra som också gör inspelningar och lägger dem på nätet och folk är väldigt glada för att dela med sig. Då kan det ju kännas lite läskigt förstås att man lägger ut saker och så vet man inte vad som kommer att hända med dem och vem som använder dem och på vilket sätt de används och sådär. Men man kan ju ange villkor när man lägger ut saker och det vanligaste villkoret man använder vid undervisningssammanhang heter Creative Commons och det är en amerikansk licensform som bygger på att man talar om exakt vad som får göras och inte får göras med materialet man lägger ut. Det kan vara till exempel att man inte får använda det i kommersiella sammanhang. Det kan vara att man får lov att använda det men bara i det skick det är, alltså inte förändra det. Och ett annat vanligt Creative Commons-villkor är att man får lov att använda det och göra nya saker av det. Men i så fall ska man också dela med sig på lika villkor. En ganska trevlig tanke. Jag tror väldigt mycket på att man ska hålla det kort när man gör en onlineföreläsning. Det är lättare att behålla folks uppmärksamhet ifall man inte pratar i 45 eller 90 minuter. Prova att titta på en inspelad föreläsning som är inspelad i Föreläsningssal i 90 minuter så förstår du precis vad jag menar. Dessutom är det så att om jag håller det kort så får jag kortare små moduler som kan vara lättare att kombinera samman till något nytt. Så att tänka igenom ditt kursmaterial och dela upp det i sådana delar att de olika delarna faktiskt kan vara möjliga att återanvända i andra kurser du jobbar i eller naturligtvis vara lättare för andra att använda. Återigen, tillbaka till det där dela med sig-idén. Dessutom, på många av de tjänster som vi kommer att visa idag eller på torsdag så är det en teknisk begränsning som gör att man inte kan prata mer än i typ 15 minuter. Det är lite olika på tjänst till tjänst men ofta ligger det någon slags tidsbegränsning. Så det kan ju vara rätt så praktiskt att inte heller försöka prata för länge. Det som är absolut superviktigt innan du sätter igång med din inspelning det är att du har koll på att du får bra ljud. Det är väldigt viktigt för att man ska orka lyssna på din inspelning att ljudet är bra och det kan vara lite trixigt att fixa till det i efterhand. Så att ju bättre ljud du har in desto bättre kommer det att bli. Här på LRC använder vi i princip alltid USB-headset och de brukar kunna ge ett väldigt bra ljud. Och de headseten finns också att låna i biblioteket på korttidslån eller att köpa på Högskolan Kristianstad. Om du använder kamera så är det också viktigt att du tänker på att belysningen är okej okay så att du ser bra ut i bild och att inspelningsmiljön är lugn. Det brukar jag alltid missa. Jag spelar in i sovrummet och sen i efterhand upptäcker jag att jag har en obäddad säng och en stökig bokhylla bakom mig. Men i den bästa av världar så kommer man också ihåg att se till hur inspelningsmiljön ser ut. Och sen är det viktigt att vara förberedd och ha en aning om vad man har tänkt att säga. Och sen är det väldigt viktigt att inte vara alltför självkritisk. Eh, naturligtvis bör du vara en liten gnutta självkritisk om du utsätter dina studenter för någonting som du vill att de ska lyssna uppmärksamt på. Men man kan inte kasta allt man gör för att man tänker att ja, men det här kan jag göra lite, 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 lite bättre. Utan var förberedd och sen så pratar du och säger det du vill ha sagt och sen så får du faktiskt vara bra med det. Och i och med att du gör så korta inspelningar så är det ju inte hela världen om du nästa år känner att nej, den får jag nog göra om för den var inte så himla bra. Och nu över till det roliga vi ska göra på workshopen. Nu kommer jag att visa några olika tjänster som ni kommer att få möjlighet att prova på. Och om du nu ser det här online så finns det ändå möjlighet att prova på dem genom att du går till en webbplats som heter Presentera online. Länk till den finns i samband med den här inspelningen. På den här sajten Presentera online så finns det korta instruktioner om väldigt mycket av det vi går igenom i workshopen. Och här kan man helt enkelt gå in och se ja men hur gör jag nu om jag vill spela in med webbkamera till Youtube till exempel. Och sen så finns det en kort instruktionsfilm här som visar hur man gör. Eller naturligtvis hur spelar jag in i Powerpoint eller hur jag gör en skärminspelning på allra enklaste sätt. Och där gick jag händelserna något i förväg. För första tricket jag skulle vilja visa på torsdag det är hur man spelar in med en webbkamera direkt till Youtube. Det är nämligen så superenkelt och snabbt och det är väldigt enkelt om man vill göra små korta föreläsningar, så alltså bara precis svara på en viktig fråga eller berätta någonting som jag vill att studenterna ska tänka på. Jag loggar helt enkelt in på Youtube, jag sätter upp webbkameran, jag tittar in i den och ler och sen väljer jag att jag vill spela in. Och Om jag nu tycker det är lite skämmigt att jag lägger det på Youtube så att hela världen kan se, så kan jag välja på Youtube att jag vill ha det som en olistad inspelning och då går den inte att hitta om man söker på Youtube utan för att mina studenter ska få tillgång till den så ger jag dem direktlänken till videoklippet och de som inte har direktlänken de kommer heller inte att hitta klippet. Youtube har också precis idag har lagt på en ny redigeringsfunktion som gör att man faktiskt kan redigera rätt så hyfsat direkt online på Youtube. Nästa lilla tips vi kommer att visa är skärminspelningstjänster där man spelar in direkt på nätet. Och En av mina favoriter heter Screencast O-Matic och är jätteläcker att jobba med. Och På den här Google-sajten Presentera Online så kan du se precis hur den fungerar. Men i princip är det så att man startar igång inspelningen från Screencast O-Matics webbsida och man kan koppla in webbkamera om man vill. Man kopplar naturligtvis in sin mikrofon och sen är det egentligen bara att prata och, och det jag då visar på skärmen medan jag pratar det kommer att spelas in och har jag spelat in webbkameran så spelas den också in. Man kan göra jätteroliga grejer och liksom teckentolka sig själv och så där. När man är klar med sin inspelning så kan man antingen ladda hem den eller skicka den direkt från screencast matic till Youtube. Jättesmidigt och enkelt att jobba med. En annan personlig favorit för mig heter Screener och är i princip samma sak men utan stöd för webbkamera. Screener har en hård tidsbegränsning på fem minuter och det funkar väldigt bra om det är så att man ska visa folk saker på datorn, till exempel tala om för någon vart man ska klicka för att logga in på ett slaning eller något liknande. I Powerpoint är det också möjligt att spela in ljud till sina PowerPoint-bilder och det kan ju inte minst vara bra ifall man känner sig väldigt trygg med Powerpoint. Det är hemskt lätt att komma igång med, men det man måste komma ihåg är att en inspelning som är gjord i PowerPoint eller en PowerPoint-fil med ett inspelat ljud är inte lämplig att publicera som PowerPoint-fil. Dels blir det en väldigt stor fil så det blir väldigt tungt när studenterna ska ladda hem den och dels så kräver den att man har PowerPoint eller PowerPoint viewer för att man ska kunna se den och det kan vi inte räkna med att alla studenter har för man kan ha till exempel OpenOffice eller något annat. I Office 2010 som vi kommer att få på Högskolan Kristianstad någon gång under sen höst eller näst, i början på nästa år går det faktiskt att spara sin inspelning som en filmfil och då kan man sedan ladda upp den till exempelvis Youtube. Men en annan möjlighet är att man laddar upp den på en tjänst som heter Slideboom och Slideboom är helt enkelt en slags Youtube för Powerpoint-filer. Laddar jag upp en Powerpoint där då behåller den både ljud och animeringar och den omvandlas till en slags liten film som man kan se online på Slideboom. En annan möjlighet som kan vara intressant att känna till det är att med Adobe Connect så kan du också spela in en föreläsning. Och min favorit med den funktionen det är att det funkar så himla bra ifall man är två föreläsare. Och Det spelar ingen större roll ifall de två föreläsarna sitter båda två här på Högskolan Kristianstad. Jag har till exempel föreläst tillsammans med Markus som jobbar på Karlstads universitet och det gick alldeles utmärkt, för att inte tala om hur kul det var att få göra någonting ihop med en kollega från ett helt annat lärosäte. Som ni säkert känner till redan om Adobe Connect så är det ju också så att man kan ha studenterna närvarande på Adobe Connect. Det är egentligen det det är byggt för. Och Alltså kan man också interagera en del med studenterna i föreläsningen och de som inte kan närvara i själva inspelningen de kan då se den i efterhand. Det man behöver tänka på när man spelar in på Connect är att allting som sker i Connect-rummet spelas in, det vill säga även sånt man delar och det som skrivs i, i chatten och så vidare. Så man bör upplysa studenterna om det ifall man spelar in en föreläsning att om de skriver saker i chatten så kommer det att kunna ses i efterhand av andra om det nu är så att man delar med sig av länken. Tyvärr är det så att den tekniska kvaliteten på Adobe Connect-inspelningar blir inte superbra för närvarande. Men vi räknar med att det är någonting som Adobe jobbar med och vi hoppas att det ska bli bättre i kommande versioner. Men det är i alla fall tillräckligt bra för att kännas som hyfsat. Min egen absoluta favorit och det jag använder för att spela in just det här just nu är ett program som heter Camtasia eller Camtasia Studio. I Camtasia har man faktiskt ingen tidsbegränsning på inspelningen, men som jag sa i början, man ska ändå begränsa sig en aning. Och den jättestora fördelen med Camtasia är att det jag spelar in i Camtasia kan jag sedan redigera så att de gånger som jag har kommit av mig under tiden som jag pratade här, de gångerna kan jag bara klippa bort. Och när jag har gjort klart min inspelning i Camtasia så kan jag också publicera den på våran vanliga webbserver eller ladda upp det till Youtube. Det finns väldigt mycket möjligheter. Camtasia är dock ett betalprogram, men för de av er som jobbar på Högskolan Kristianstad kan det vara bra att veta att det finns de så kallade röda datorerna, ett antal lånedatorer som finns i biblioteket på LRC och för de datorerna finns Camtasia installerat och de är också utrustade med mikrofon och webbkamera. Så vill man prova att spela in på egen hand hemma eller på sitt arbetsrum så kommer man hit och lånar en dator och sen kan man spela in på den. Och Det finns också viss möjlighet att få sitta på LRC och spela in och få lite hjälp att komma igång med inspelningen om man ska göra det för första gången eller om man känner sig lite osäker på hur det funkar. Om jag har gjort mycket material på nätet så kan jag presentera det på olika sätt för att det ska bilda en helhet. En grej jag gillar väldigt mycket med Youtube är att som användare på Youtube så får jag min egen Youtube-kanal, alltså min egen lilla TV-kanal som visar alla mina filmklipp som jag har markerat som publika. Olistade filmklipp visas däremot inte i kanalen. Och På så vis så kan jag enkelt liksom hitta till alla gamla filmer och folk som tittar på en av mina filmer hittar andra filmer och kan själva hitta sånt som hör ihop. Och om jag vill hjälpa till så kan jag dessutom skapa spellistor. Och I spellistor kan jag faktiskt även blanda mitt eget och andras material. Och På så vis så kan jag ju ställa samman liksom en lista över intressanta filmklipp för studenterna i en viss kurs. Och sen kan jag länka till den här spellistan eller till och med bädda in den i kursen. En tjänst som vi experimenterar en del med på LRC just nu är något som heter Miro Community. Och Miro Community är helt enkelt en tjänst som hjälper till att binda samman material från olika källor. Så på Miro, där kan jag länka in filmer från till exempel Youtube eller Vimeo eller andra källor och jag kan kategorisera dem och lägga dem i olika listor och presentera dem, skriva speciella presentationstexter till dem och bygga upp en videosida som ser ut exakt så som jag skulle vilja. När det sedan gäller att använda materialet i kursen så kan man antingen bädda in det genom att använda det som heter Embed. Och Embed finns det väldigt ofta stöd på för videosajter och här kan du se hur det ser ut på Youtube. Om jag väljer knappen Bädda in så får jag en kod här som jag kan klistra in i kodredigeringsläget på It's Learning, till exempel för att bädda in filmen. Men tyvärr är det så att det här med embedd det strular ofta med säkerhetsinställningarna i Internet Explorer och därför är det inte något jättebra tips att använda sig av en på It's Learning, för att det kommer att leda till problem för de studenter som har Internet Explorer. Det funkar lite bättre i Firefox faktiskt. Så att en bättre variant tycker jag numera det är att man länkar till sina videoklipp istället för att bädda in dem. Visserligen så gör det också att studenten förflyttas liksom utanför själva kursmiljön. Men det måste ju inte vara negativt. Det finns egentligen ingen anledning till att vi ska hålla kvar våra studenter inne i våra kursmiljöer om de hittar mer intressant lärmaterial någon annanstans. Bara vi själva är så pass intressanta så de kommer tillbaka. Och du du, det ser vi väl till att vi är. Ja, det här var ett kort smakprov på vad som kommer att ske på torsdag. Jag hoppas du har möjlighet att komma och om du inte kunde vara där så hoppas jag att du har haft glädje att se den här kortversionen. Tack och hej leverpastej!